under Sailor Majora's Mask. I Fanstedt så gjorde jag Stone Tower Temple. 100%. Och nu i Fanstedt så kommer vi få två Heart Pieces. Och det sista så här Great Fairy Upgrade-grejen. Så det här är Fairy's Fountain då. Vi har 333 rupees, så Illuminati confirmed. Men nu ska vi lämna av våra fairies. Stray fairies då. Ja. Så. Ska vi se vad vi får. Vi får en great fairy. Nej, men hon kommer ge oss någonting. Vad kommer det ge mig? Säg. Oh, compassionate young one. I am the great fairy of kindness. Okay. Thank you for returning my broken and shattered body to normal. As thanks, I grant you a fairy sword. Okay. You have the great fairy sword. Set the sea to use it. With black roses etched to it, the great fairy sword is the most powerful of all blades. Det är inte riktigt sant. För den och Bigoran sword som finns i Ocarina of Time, de är lika bra, typ. Så... Come see me whenever you're overcome by awareness. Okej. Okay. Alltså hon är Great Fairy of Kindness och hon gav mig det mäktigaste vapnet i hela världen typ. Hur tänker man? Med det här Great Fairy Sword. Jag kan visa hur det ser ut. Det är rätt mäktigt och så. Så kom jag. Just det. Ja, vi ska inte använda det för mycket för det är så jobbigt. Man måste liksom... Det är inte så att man sätter ut det, typ till B. B är alltid den här. Det är att man sätter den liksom på sån här. Så det är så jobbigt, det gillar jag inte så mycket. Men, ja, skitsamma. Nu ska vi i alla fall gå till ett ställe. Ska vara bli en Sora. Vi kommer behöva simma lite. Och så... för nu ska vi gå in i The Secret Shrine. Och där finns det en massa minibossar då som vi har mött innan. De ska vi möta igen. Ja. Få lite pengar och sånt. En harpies kommer vi få för det. Så. Det är det vi går nu. Secret Shrine. Yeah. Okej, så ska jag så här. Okej, står det. Secret Shrine behind waterfall. Now waiting the challenge of bold visitors, sure they might. Hehehe. Okej. Visst, I do it. Spotta fram dem. Vi kommer behöva det här inne. Så nu kör vi. Secret Shrine. Så. Och innan ni undrar varför jag inte tar den här. Det är bara för att om man lägger in typ en bin här och lägger in lite vatten så får man en man får 20 rupees. Så alltså, det är inte värt det. Så är det bara liksom. Jag behöver lite pilar. Kan jag få det? Jag vet att jag har men jag skulle behöva lite mer. Men det får jag inte, okej. Okay. Skitsa. Fulla räcker då. Vi ska bara skjuta den här. Så borde dörren öppnas. Ja, nu kan jag gå in. Det är någon där. Yeah. It seems somehow you have managed to send the Icana's wandering spirit into peace. But outside of Icana, there are still swarms of wandering spirits with lingering regrets. The ones in this room wants to meet you again and have been waiting here for quite a while. Go see me if you feel like it. I'm sure they'll welcome you. Yee! Okej. Okay. Så de vill möta mig igen, antar jag. Jag antar att de vill bli ägda igen. Så det ska de få. De ska få bli ägda av mig. För jag är bäst. Let's go. Så de här möter man i Woodfall Temple då. Det är Lissifos. Jag tror det är tre stycken eller någonting.
Och det är jätteenkelt och dör de. Bara boom. Oj. Nej. Han så enkelt. Ta mig då. Ja just det, det kan du inte. För ett slag. Ett jump slash och du är död. Kom igen. Nej. Då får jag alla slå det så här då. Dö. Dö. Die. Please. Död. Okej. Okay. Alltså det, jag vet inte varför jag inte lyckas störa den där, men innan. Men man får typ ett pris för dem, för att man dör dem. 100 rupees och så. Jag tror det är 100 rupees i varje kista. Ska vara det i alla fall. I alla fall tredjes. Men ja. Nu öppnar vi kistan. Ska vi se om det är 100 rupees eller om det är något annat. Det var 100 rupees. Så nu ska vi fortsätta till nästa dörr. Det är tre eller fyra bossar, för det är fyra tempel och fyra minibossar då. Vilken är... Och jag tror jag vet vilken nästa boss är. Det kan vara den här jobbiga. Hoppas att det inte är den, men det är den nog. Vilken är det? Visa dig, boss. Where are you? Ja, ah, det är den här. Han är jobbig. Tro mig. Men om man tar fram sitt Great Fairy Sword så kan man typ... Ja, jag hinner inte. Så. Men man vill få han på marken. För då kan man ju slasha på han. Typ såhär. Det är tredje hårt slag faktiskt. Nu kommer man börja springa runt tror jag. Ja. Det är jobbigt. För då är det en massa fake... vad heter han? Just det, Wizrobe. Han heter Wizrobe. Vad är du? Jag hinner inte. Nej, missade han tror jag. Hinner inte. Han är där uppe. Okej. Boom! Det är ingen magi heller så. Det är vanliga pilar. Det är inte så bra. Oj då. Jag hinner inte. Jag vill se om det är något här. Rupees, okej. Okay. Vad är han? Oh shit. Alltså jag vill ha han på marken. Men han vill inte. Vad är du? Där är du. Så. Är han död? Jep, han död. Jag fick inte riktigt visa vad det här svärdet kan göra mot honom, men... Alltså det här svärdet är så himla bra. Det är bara att man... Det enda dåliga med det här svärdet är att man måste använda... C. Alltså... Jag använder ju en sån här... PlayStation-kontroll, det är lite jobbigt att använda. Det är bara det att man trycker höger med... C-sticken. Så det är lite jobbigt, men jag väntar lite bara. Sådär, jag kan fortsätta. Ja, så nu har vi haft Wizrobe. Nu är det två kvar då. Sen har vi fått våran Piece of Heart. Så vilken är det här nu igen då? Åh, just den här jobbiga. Den här är jobbig tror jag. För, ja. Stort öga. Det är Wart. Man kan ju spinnattacka med den här svärdet. Fast då måste man... Ja, det är jobbigt. Jag kan försöka sen. Typ när jag kommer... Ja, man ska typ göra så här. Det är svårt. Särskilt jag många gånger. Oj, ja nu råkar jag så. Jag tror jag gör vanliga spinattacks bara. Det är enklare för då är det en knapp liksom. Annars är det ju att man rör på en control stick. Eller, ja, C-sticken. Vad är den? Jag kan försöka använda en sån här. Jag kan, men alltså det... Det är svårt. Jag kör så här.
det är svårt. Oj, ja, nej, jag skiter i det här. Jag gör med en vanlig B-attack. Så jag borde göra så här. Nej. Det här är nog den längsta minibossen. Bara för att den tar så himla lång tid att döda. Bara för de här. De här bubblorna. Kan inte bara dö liksom? Kom igen. Kom igen. Kill them. Kill it. Nu är han över mig där. Kanske inte så bra. Okej. Nej. Kom igen. Så gör vi. Men. Spin attack, så ja. Men. Jag klarar det här ju. Oops. Nu vill jag gå och hämta lite pilar. Fast det ligger pilar här. Oj då. Man behöver ju pilar liksom, så måste jag ha pilar, antar jag. Snälla öppna. Nej. Kom igen. Jag gillar inte det här så. Alltså jag tycker det är svårt att göra vanliga sådana också. Gick den. Nu måste jag springa hit. Jag har bara en pil, tror inte det kommer räcka. Åh gud. 11. Nu. Nu kan jag klara det. Så, ja just det, nu. Nu ska jag göra det här. Whoops. Ja, nu kan vi bara spamma den här skiten. Så. Nej. Jag tror jag fick den här faktiskt. Wow. Men. Wait, nej. Nu har jag den. Det måste bara... Men... Så ja. Oh. Så ska man göra. Nu har jag kommit fram. Nej. Jag får bara slå den med vanlig slag då. Jag missade. Missade igen. Skit nu. Ja. Okej. Okay. Åh, känns som att jag borde fått den där. Fick en. Gött. Det var rätt jobbigt faktiskt. Det jobbigt, den jobbigaste minibossen. Wart. Men ja, nu kan vi öppna den här kistan då. Jag vet att vi inte kan få pengarna, men skitsamma. I do it, liksom. Ändå. Bara för att jag ska öppna kistan liksom. Men den sista bossen är typ den enklaste. För det är typ två jump slash. Jump slashes på en. Med Great Fairy Sword. Sen är det bra. Den senaste bossen också. Det är Garou Master. Faktiskt. Från Stone Tower. Ja. Var han typ jätteliten där eller något? Jag vet inte. Okej, nu ska jag ta dig. Så. Okej. Bra. Fick dig. Ser så enkelt var det. Gå och spränga sig själv. Yeah. Så nu har vi dödat alla midbossar. Så nu kan vi ta den sista kistan här.
Får våran silver ruby. Stod att typ you're pretty happy. För det är faktiskt inte. Vi hade redan 500. Men nu så kan vi se att han är här. Yeah, you're really an amazing person, Link. It seems you have some magic to heal their souls. Maybe I shall vanish soon myself. Well then, yee. Kunde du inte bara köra ett song of healing framför dem så kunde jag healat dem lite snabbare. Det har varit lite enklare, men ja, jag behövde döda dem liksom. Så Link är ju en mördare. Och jag tror ju på att det här spelet, Majora's Mask, det skulle heta typ Zelda Guiden eller någonting istället. I typ en add-on till Ocarina of Time. Men ja. Nu finns det en harpiece till som vi kan hitta. Vänta. Vad är utgången här? Är det här? Ja, det är för den dörr och så. Finns en harpiece till. Men det verkar som att jag missar en harpiece faktiskt. Oj. Bryr mig. För, alltså. Det står ju bara det två till. Om vi kollar. Oj. Skit. Vi kan klättra upp här. Jag kan visa en grej. Om vi kollar här. Så. Efter jag fått den här ska det bara vara fyra harpices kvar. Men nej. Det är fem stycken kvar. För de fyra sista harpicesen får man på månen sen. Liksom. Det är sista dungeonen eller så. Men skitsamma. Vi får göra det en annan gång kanske. Om vi inte gör det idag, jag vet inte. Vi får se helt enkelt. Nu gör vi Song of Soaring. Till Great Bay Coast. För där finns en harpy som jag hade glömt typ nästan. Jag hade inte glömt det. Jag visste att den fanns. Men jag gjorde den aldrig av någon anledning. Så vi gör det nu istället. Det är att man ska mata fiskar till en annan fisk. Och jag vet, det låter så konstigt. Men ja, det ska vi göra. Men vi måste hitta fiskar först. Så vi gör så här. Vi kommer behöva ta ut alla de här. Alltså allt som är i. Och då. Jag tar ut dem nu. Bara för att vi måste få i fiskar i dem här. Lite snappa. Sådär. Ja. Så finns det en till vi kan ta ut. Nu ska jag bara ta fram ocarinan. Och Sora Mask. Så bara ta ut den här då. Sådär. Vi hade tre fairies så jag behöver inte använda en enda. Det är så bra. Nu ska vi i alla fall simma. Vi ska till ett ställe. Som är hitåt typ. För det finns typ en liten vattenpöl. Eller inte en vattenpöl men. Ja det. Det ser med lite vatten. Och där finns det fiskar som respawnar hela tiden så tror jag. Så det ska vi. Stow it. Aj. Ja så jag tror det här. Det finns två stycken så jag vet inte om det är den här men. Ja det är den där. Så nu tar vi fram bottles. Det är ju inte tredje så då finns det. I tredje så finns det liksom. Fyra item slots. Och här når jag inte det så jag måste ta på mig. En mask. Smart. Inte ändå. Om man måste göra så. Där har vi en fisk. Jag tror jag ska fylla alla, för det är typ inte bestämt hur många man ska ha. Det är typ random. Eller alltså, ja, ni kommer få se.
Här är den. Nej. Fick den inte. Du, fisk! Du! Så. Nu väntar jag bara på att det ska respawna fiskar. Oh. Du är läskig. Eller så går jag till den andra pärlen bara. Där kanske det finns några. Jag vet inte. Det kanske man ska ta dem. Ja, det är nog, för här kan ju Link gå i. Ja, skitsamma. Jag gör det svåra vägen, för jag är pro. Vi kan ta här. Så. Så fram den här. Och vår ocarina. Vi ska bara fånga den här. Och nu kan vi använda Soaring. Self Soaring tillbaks till Great Bay. För det är enklare. Än att simma dit, för det tar längre tid. Ja, jag är så smart. Sådär. I tredje ska man skippa där. När katten blir ett ägg typ. Oh. Det suger att man inte kan göra det här, men det är inte så lång tid, det är typ 3 sekunder. Ja, nu kan vi klättra upp här för stegen. Ja, pinnar typ. Det ser knappt ut som en steg. Men vi går in här i Research Lab. Marine Research Lab. Och ska vi upp här, för det är 2 fiskar här. Och om vi har tur så måste vi inte gå tillbaka och hämta flera. Vi kanske behöver det, jag vet inte. Vi får se. Vi står här bara och häller i dem. Förhoppningsvis så äter en fisk alla fiskarna. För då kan... Ja. Nu äter en fisk den. Så ja. Nu ska vi försöka få han att äta den också. Alltså det är bara random vilken som äter den typ. Så man måste ha tur. Det minst... Eller man ska använda minst fiskar, så är det 4 stycken. Och gött, han åt den. Det kanske bara är han som kan äta den. Jag vet inte. Men jag tror det är att man måste ha tur. Ja, måste man. Nu blir han stor också. Jag vet inte om jag kommer klara det här, så. Annars så klipper jag bara tills jag hämtar fler. Såklart. Snälla. Stora fisken, ät. Gött. Kan du äta din bror? Nej. Snälla stora fisk, ät den här nu. Du klarar det, tror jag. Jag tror han fick den, va? Jep. Äter han sin bror? Jep, det gör han. Alltså det är så sorgligt. Han åt sin egen bror. Varför att jag ska få en harpiece som han spottar ut. Äckligt. Men ja, good piece of heart. Jag ska kolla runt lite och se om det är någon harpy som jag kan ha missat. Så vi ses när jag har gjort det. Okej, okay, så jag tror jag vet vilken det är jag missat. Det finns en mask, eller vad säger jag, en harpy som är i klockan vid den tredje natten. Jag tror inte jag tog den. Så ja, jag tror det är så. Jag är inte säker. Jag är rätt så säker på att det är så. Men vi är så här då. Till lockdown. Self-soaring. Ja, så är det. Det är lockdown. Vi stoppat in. Typ vid en... Ja, det är typ precis när så här 5 minuter kvar typ. Alltså när månen höll på att falla då. Det är rätt så konstigt egentligen. Man vet inte riktigt varför. Det är typ en hand i en toalett. Jag vet, what liksom. Men först måste vi få ett papper. Så vi får göra så här. Du! Du! Kom hit! Du är jättejobbig, men kom ändå. Ja, det är bra. Kom nu.
är bra. Bla bla bla. Men då ska vi gå till East Clock Town. För där är ingången till... vad heter det? Bombers Hideout, kanske? Kommer inte ihåg inte, men... shit, vad är koden? Jag vet. Vänta. Jag tror att om man frågar... jag ska kolla vad min kod är, så... Ja, visst är det gjort det. Okej, okay, så koden är... 2, 3, 1, 4, 5. Oj, nej! Kom igen. Jag vill. 2, 3, 1, 4, 5. Yes, det var rätt. Så, ja, nu ska vi in och hämta så här Moon's Tear. Det är rätt så enkelt att hitta den. Tycker jag i alla fall. Det är bara gå dit liksom. Vänta lite bara. Okej, okay, sådär. Kan vi fortsätta? Men oh shit! Du! Hatar dig. Vi kommer behöva skjuta en sak snart. En ballong. En ballong. Där. Vi kan använda pilbågen. Eller så kan man använda Deku... grejen. Så jag har magi så jag kan inte göra det. Snart är vi uppe. Ja. Okej, okay, så ska vi bara zooma in på månen. Där. Nej. På Skull Kid var det. Jag vet inte varför jag vill zooma in på månen. Jag antar att jag vill ha Moon's Tear, inte Skull Kid Tear. Men om det faller den snart. Där är den, jag ser den. I see it. I see it. Yeah. Där är den. Nu kommer Skull Kid skaka sin röv. Bara yeah. Är cool. Så försvinner han. Jättebra. Jag hatar Skull Kid. Jag bryr mig inte vad du säger, så ja. Nu vill jag gå ut genom dörren där. Så jag kan ta min Moon Tear. Sådär. Sen ska vi köra Soaring. Till klockan då. Det är snabbare att göra så här än att gå igenom hela den där grejen igen. Sådär. Särskilt när det är i South Clock Town också. Sen har det ändå varit snabbare om det var typ West. Men... skitsamma. Nu... ska... jag ge... den här saken till han. Do you have one? Yes. I do have one. Alltså man måste inte göra den här grejen för att få ett papper. Man kan göra något annat. Man kan typ gå till någon annan sån här. Ja, då måste man göra den här. Men alltså man kan ha vilket papper som helst. Det finns ju olika. Jag tror inte man kan använda dungeon map, men... eller kanske man kan, jag vet inte. Men vilket papper som helst. Det här är det enklaste typ. För det är ju klockan och så. Men ja. Det gick ju rätt så snabbt. Tog upp 5 minuter kanske. 2, jag vet inte. Ja, så nu kan vi göra så här. Vi kan göra så att tiden går lite snabbare. Eller vi kan... ja, där. Nu går den. Så, inverted song time. För vi behöver inte ha det så att det går sakta nu, längre. Men shit, vad konstigt det ser ut ibland, alltså. Kan vi skippa det? Ja, det kunde man. Gött. Det är klart att man kunde. Jag ville bara försöka. Men nu kan vi göra så att det går dubbelt då.
så. Ska vi göra tills det blir den tredje natten. Så ja, typ tredje natten klockan, ja, när det är 5 minuter. Så ja, jag tror jag kastar och blir snabbt tills vi är där. Så ja, vi ses när vi är där. Oh, nu händer det. The Carnival of Time. Ja, så nu kommer månen falla ner snart. Ja. Och tror inte att det är nu jag ska göra månen, för det är det inte. Det är typ nästa eller någonting, jag vet inte. Vi är snart klara med detta spel faktiskt. Det känns konstigt. Men ja, nu är det en timer här. Så nu kan vi gå in här. I isklockan. Jag vet inte om ni märkte det. Det gjorde det säkert inte, men jag lämnade 500 rupees. Och jag fick 1999 rupees där. I banken. Så det var nära att jag fick 2000. Det var väldigt coolt. Men det borde vara en hand här. Yes, det är det. Vad är det här för något? Paper, please. Du är konstig. Men ja, här har du papper. Yeah. Who? You saved me. Okay. This fell down here. I'll give it to you. Ursäkta, men va? Frågetecken. Who? Well, that person would add it to your notebook. You helped, frågetecken, out of a jam. This would add it to your notebook. Varför låg den där nere? Vem har gjort det där? Är det du? Nej, det är too weird for me. Men ja, ska vi låta månen falla? Ska vi dö? Ska vi ge upp? Ska vi ge upp på den här Let's Play? Jag tycker vi gör det. Vi låter månen falla på oss. Ska vi göra det? Nej, det gör vi inte. För jag är hero of time. Nu har jag glömt hur den går. Just det. Så där, så nu har vi savat. Nu har vi kört The Song of Timer in time. Och ja, vi är i princip klara. Vi har gjort allting innan Andrew och Café-questen. Och ja, i nästa avsnitt så ska vi göra den jobbigaste questen av allt som finns i hela världen. Andrew och Café-quest. Andrew and Café-quest. Ja, den är lång, jobbig och dum. Men vi kommer få 4 masker av det, så vi måste göra det. Men ja, vi ses helt enkelt i nästa avsnitt. Och hej då!